Varmt välkomna ska ni vara, ni som är här, och också våra webbtittare till detta seminarium som ska behandla frågan om hur vi ska säkra kompetensen för att få en långsiktig, hållbar läkemedelsutveckling i detta landet. Frågeställningen idag är inte ny, den är en direkt konsekvens av ett seminarium som hölls i fjol av precis samma arrangörer, det vill säga farmaceutiska fakulteten vid Uppsala universitet, Apotekarsocieteten och Läkemedelsindustriföreningen. I fjol då var temat samhällsvärdet av läkemedelsforskningen och vad Sverige kan få ut av det. Och då, I samband med det kunde vi konstatera att det fanns ett litet behov av att eh, kanske fokusera ännu mer på den här frågan i det som man uppfattar vara ett akut behov av att säkra kompetensförsörjningen av forskare inom just läkemedelsutvecklingen i Sverige. Allt för att vi inte ska gå miste om innovationer och investeringar som kan bli till nytta för Sveriges kompetensutveckling och ekonomi. Och dessa frågor ska vi behandla. Jag hoppas verkligen att ni... Ni är många här, det är härligt att se. och Jag hoppas att ni kommer att delta i diskussionen. Vi har flera namnkunniga personer som ska sitta så småningom i en panel. Men allra först så ska vi få en liten bakgrund. och Då ska jag lämna över ordet till Dag Larsson som jobbar med policyfrågor på Läkemedelsindustriföreningen. Och du får helt enkelt ge oss en introduktion till det här, de här nödvändiga stegen från en idé till produktion av läkemedel. Varsågod, Dag. Tack. Jag skulle komma ihåg att hålla i mikrofonen också. Just det, det är bra. Det gick ju bra. Vi har en liten tågordning som jag tänkte presentera bara helt kort. Att vi, den här introduktionen, och sen kommer vi in i en diskussion om vad det här innebär och egentligen hur. Vi pratade väldigt mycket om vad som borde göras förra året. och vi hoppas kunna komma vidare här och nu, men även fortsätta diskussionen så småningom. Och eh, det jag först vill påminna om och det, det som brukar kallas för trippelhelix, så att, att det är egentligen tre olika processer som dockar in i varann med forskningen eh, och där vi har samhällssatsningar på forskning. Och, och sen eh, naturligtvis företagen som har till uppgift att, att utveckla läkemedel baserat på de forskningsresultaten som skapas och sen i den bästa av alla världar också får, får till det i form av en, en godkänd produkt och en tillverkning som också innebär en, en, in en ännu bättre värld borde då landa i Sverige. Eh, och, och så förutsättningen för allt det här är naturligtvis också att, att användningen sker i sjukvården. Men till skillnad från att utveckla bilar eller annat så behöver man göra stora delar av det här tillsammans med vården. Men det finns en del som vi också är inne på i den här diskussionen som vi kommer till alldeles strax som som faktiskt sker mellan företagen och akademin i större utsträckning och i viss mån med vården också självklart. Men, men inte klinisk forskning i bemärkelsen att ta reda på effekt och säkerhet genom stora kliniska studier. Hur som helst så bidraget till Sverige då, lite recap från förra året, är egentligen det att det här är, får vi till det här och att får vi, landar vi i en forskning som i Sverige och landar vi en dessutom en tillverkning och har kompetens för sånt Så då är det här ett väsentligt bidrag till våran våra bruttonationalprodukt. Att bidra, att lämna ett bidrag som dessutom växer på 82, 82 miljarder kronor till våran handelsbalans är inte snutet ur näsan och det är viktigt att vi kan fortsätta och utveckla den delen. Eh, och det är inte tillverkningen som så, men förutsättningarna för tillverkning som vi tänkte prata om här. Det är också om man räknar life science-sektorn lite brett då, och underleverantörer som hör till den, så, så finns det enligt eh, tillväxtanalys då en siffra som säger att vi är cirka 42 000 anställda eh, i Sverige i den här sektorn. Och det finns ju en allmän känsla som somliga fortfarande dröjer kvar vid att vi vi, de stora kronjuvelerna har lämnat Sverige och att vi har sålt ut de här företagen, möjligt med undantag för delar av AstraZeneca då som har en stor verksamhet fortsatt i Sverige. Men det finns en annan del av den ekvationen och det är en, en, egentligen en förändrad affärsmodell för de stora företagen och det är alla de här små företagen som startar utifrån akademisk forskning och tar produkter till i de första stegen i utveckling och sen vanligtvis då skapar allianser eller eller hittar andra affärsmodeller tillsammans med de stora företagen och det är det som sen blir läkemedel. Vi har sett flera sådana exempel som bottnar i svensk forskning, även i modern tid, till exempel helt ny typ av miljönbehandling. behandling. En annan faktor som är, är viktig i det här, det är ju inte bara liksom tillverkningen och handelsbalansen, utan det är också den investering som görs i forskning i Sverige, och det här är all sorts forskning inom vår sektor, inom läkemedelssektorn då, som är 10,3 miljarder kronor. Och om man väger det mot kostnaden för läkemedel, så, så är det ju, och den här siffran motsvarar ungefär en, en halv procent av den samlade forskningen i världen. Och det finns ju ingen naturlag som säger att det ska vara just en halv procent, utan det skulle lika gärna kunna vara 1% eller 2% Och det är det 2% som motsvarar ganska precis vad den samlade kostnaden för läkemedel är i Sverige. Så det skulle ju bara där vara en väldigt bra affär om vi kunde göra Sverige mer attraktivt och inte tappa de här projekten till utlandet som vi befarar egentligen i den här diskussionen. Och det innebär också att vi har en sektor som har förädlingsvärde, det vill säga den, del, den, den, den mängd pengar som varje anställd i den här, i den här sektorn bidrar med till, till bruttonationalprodukten, som är högre än i någon annan sektor överhuvudtaget i telekom och i bilindustrin och skog och alla andra. Och, så det här gör ju då att utifrån ett näringslivspolitiskt perspektiv så, så är näringsdepartementet och, och även regeringen i största allmänhet intresserade och har alldeles nyligen då tillsatt en, en eller utsett en, en mer långsiktig life samordnare mellan då departementen för, för utbildning och näring och och, och forskning eller och, vad heter det? E Social eller socialdepartementet som som då ansvarar för vården. Självklart. Tack! Och sen en annan faktor till slut är ju att det här är. En sektor där vi också lockar väldigt många högutbildade. Det här är ju ett arrangemang inom ramen för Uppsala universitet. Och då pratar vi också om forskarutbildning och vi har dessutom väldigt många kvinnor i förhållande till, till män i den här sektorn. Så det är ju ja, politiska signaler som kan vara ganska viktiga att ta fasta på. Men till temat för dagen då. Vi, vi har försökt göra det här så enkelt som möjligt för att vara så pedagogiskt som möjligt. Det är Grundforskningen då, såna här, som SciLifeLab Sci och andra kan åstadkomma, eller det man gör i, liksom i våta laboratorier, det kanske kan åstadkomma en molekyl där man har en intressant farmakologisk effekt. Och då kan man liksom tillverka, eller i någon slags processutveckling, då, tillverka en mängd substans av den där, när den där höger, ner till vänster. Men det, det, det man ofta glömmer bort att det är inte bara att ta den substansen och sen gå in i kliniska studier, utan det är väldigt mycket jobb däremellan. Och det är det som är temat för dagen egentligen. Det handlar alltså om att, att välja läkemedelsform eh, och, och också ta reda på hur det tas upp, hur det, hur det fördelas i kroppen. Och eh, hur det tas hand om och bryts ner och, och, och till sist det liksom utsöndring och egentligen kanske också miljöfrågor och, och toxikologi och annat som till det. Och sen när man är klar med det, då kan man börja med den kliniska utvecklingen. Och kan vi inte det här i mitten så då, då kan man inte behandla de här sjukdomarna heller liksom som finns där. Och det är alltså precis det här som vi vill prata om idag. Och uttryckt med andra ord så skulle det kunna se ut så här. Det här är bara en del av alla möjligheter om olika läk läkemedelsformer som finns eh, och jag tänker inte gå igenom det här. Men någonstans när man har den där högen av ett vitt pulver och ska välja så, så, så vill man göra någonting som är lätt att använda för patienten, men också passa de fysikaliska egenskaper som den här molekylen har och, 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 på, och på det sättet. Och med det sagt så vill jag avsluta med den här bilden som egentligen hjälper oss att fokusera då på att, att se till att läkemedelsform kan utvecklas och att vi blir starka i Sverige på det här och att det behöver vi då ha en kompetensutveckling för att kunna göra. Så det var egentligen vad jag hade tänkt att säga. Tack! Tusen tack Dag Larsson! En applåd tycker jag för denna snabbdragning. Jag kanske också ska säga vad jag heter. Det står ju här. i och för sig Shaoush heter jag. Jag är frilansjournalist. Nu ska jag faktiskt be direkt eh, be då Margareta Hammarlund Udenäs att stiga Kom du. Du vet ju att du ska ju komma hit. Du är dekan på farmaceutiska fakulteten i Uppsala. Det vet ju du själv också. Men jag upplyser de övriga här. Eh, ja, nu har ju Dag dragit det här. Men du kan du berätta, vad handlar det här om egentligen? Får jag börja lite enkelt? Ja, okay. absolut. Här. Någon som haft ont i huvudet? Alvedon, tror jag det här heter. Alvedon. Två, <laughs> två tabletter var sjätte timme, kanske. Har man feber också så funkar det. Varför då? Två tabletter, 500 milligram var sjätte timme. Eh, Losec, 20 eller 40 milligram en gång per dag. Varför då? You tell me. Ja. Och eh, ett exempel som vi har jobbat med inom Uppsala universitet är också läkemedel till hjärnan. Vi har idag fortfarande inom cancerbehandling väldigt stora problem att behandla hjärntumörer. Varför då? Jo, därför att de hjärnan har en blodig barriär som skyddar hjärnan mot väldigt mycket, men tyvärr också då de cancerläkemedel som vi har idag. Hur förstår vi det här? Hur kan vi förstå upptaget i hjärnan? Hur kan vi förbättra behandlingen? Det här är den mitten där som, som Dag beskrev. Så. så att vi har liksom Discovery när vi upptäcker molekylen och så hittar man någon effekt och det där är jättespännande. Men så utvecklar man ju många olika molekyler. Då. Vilken ska man välja av de här? Om vi har hjärntumörer till exempel. Vilken är det som går in i hjärnan? Vilken är den kunskapen? Uh, och det kallar vi för development eller utveckling och där behövs det mycket forskning. Så där ser jag idag kanske en, ke en kedja som är lite bruten mitt på. Vi har. i Discovery nu och där har ju Sverige varit väldigt bra. Man har utvecklat Scilife Lab, DDD. Mm läkemedelsplattformen där som är jätteviktig kompetensmässigt. Uh, där jobbar man mycket med molekylerna väldigt tidigt och nu har det också kommit uh, en satsning på. Delivery, alltså beredningsformerna på de här, hur de här ska se ut, hur man sätter samman det här till fungerande läkemedel som är i den andra ändan eller Testa Center på biologiska läkemedel idag till exempel. Så det, det här är nu. En väldigt bra start. Någonting däremellan, som vi också behöver kompetensuppbyggnad på. Och det är det vi, vi kommer att prata mycket mer om, men, men det förklarar ju just vad, det är ni, vad ni efterlyser. Och man pratar ju väldigt mycket om klinisk, forsk klinisk forskning. Det är ju någonting som man hör ständigt och jämt, hur, hur stort behovet är av det och hur viktigt det är. Men du tycker att man just talar för lite om det här mellanledet. Ja, det är väldigt okänt och jag tror att så länge vi hade Big Pharma i Sverige så tog man där hand om den här utvecklingen mm. och det gör man ju fortfarande då, typ AstraZeneca. Eh, men det var på något sätt en självklarhet att det skedde där. Mm. Eh, och idag så det är det lätt som sagt att se molekylen och lätt att se tabletten och det är lätt att se kliniska prövningar och mm. användning. Men, men det där mellanledet måste vi också se till att få en hel kedja. Men eftersom det är så väldigt viktigt då för att det överhuvudtaget ska bli till. Alltså varför är detta en bortglömd del? Man pratar för lite om det. Jag, menar, jag förstår att du älskar att prata om det, mm. men det kanske inte räcker att du gör det. Men varför är detta någonting som, man, som glöms bort nästan? Ja, säg det. Jag tror att vi har tagit den kunskapen ganska för självklart, att mm. den är viktig och att den hanteras. Och inom, inom stora företag så har man ju också en utbildning. Ja, vi har en utbildning typ Uppsala universitet, en femårig apotekarprogram, mm. doktorandutbildning sen inom specifika områden eh, där man ju lär sig de här sakerna. Och många av de här personerna har då gått vidare till läkemedelsföretagen. Mm. Eh, idag har vi många startups, många mindre företag med mindre muskler att faktiskt finansiera doktorander till exempel som tidigare var ett naturligt samarbete mellan företag och universitet. Men de och de behöver ju den här kunskapen ännu mer för De, de har idén, de förstår liksom och här det här är jättespännande. Det här vill vi göra till ett läkemedel och så hoppas det 10 15 år innan vi är där. Kan man säga att för jag undrar själv lite grann. Är det så att kunskapen håller på att fragmentiseras på något sätt? Nej, men. Än så länge har vi personer som har lärt sig det här inom, mm. inom läkemedelsföretagen och även på universitetet. Mm. Men om vi inte ser om det här så tror jag att många av våra idéer i Sverige kommer att säljas till utlandet för att man inte har den kompetensen. Ja, den håller på att försvinna. Och vad krävs då för att den ska, för att den ska vidareutvecklas, för att den ska ja, blom, blomstra nästan? Ja, det krävs ju special, dels utbildning då, i form av doktorand eh, och disputerade. Mm. Eh, men det krävs ju också. Alltså, det är inte bara det att man ska disputera för att man ska kunna göra ett jobb, men också för att utveckla området. Eh, nya metoder, nya sätt att jobba. Så Och hur gör ni för att intressera dem? Eh, det, är potentiella... inget, det är inget problem. <laughs> är inget problem. <laughs> Vad är problemet då? Problemet är ju finansieringen förstås. Mm. Ja. Ni behöver det mer är pengar. Vi måste alltså, när vi ska anta en doktorand så måste vi alltså lova att vi kan försörja dem i fyra år. Uh, mm. Mm. Du vill ha mer pengar helt enkelt? Ja, mm. det är kanske jag inte är ensam om. Men... Nej, och det, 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 därför har vi ett antal personer här. Så att det, ja, vill du säga någonting mer? utöver detta? Nöjd. Du är nöjd med det? Vad skönt! Äntligen någon som är nöjd. Margareta, en stor applåd till dig. Tack så länge. Du kommer att vara med i panelen alldeles strax. För vi ska ju prata om de här frågorna. Och då, innan vi drar igång den här diskussionen, den här tågordningen som Dag pratar om så ska jag ställa ett par frågor till, till var och en av våra gäster, här, panelister. Och då ska jag välkomna Helen Helmar Knutsson socialdemokratisk vice ordförande i näringsutskottet och Fredrik Kristensson, centerpartist, ledamot i utbildningsutskottet Just det. det där, jag är så van vid att man står, men här ska man tydligen sitta. Vill, or, vill ni, ni får stå om ni vill. Alltså. Just nu. Sen kanske det blir lite jobbigt. Ja, Vi står och sitter. Vi står. Men ställ, det här, ställ er här. Du, ja, men, ja, men det har. ja, exakt. Du har ingen... Okej. Okay, härligt med lite egna initiativ. Jag skulle vilja då, eh, börja med att fråga... Eh, Helene Helmar Knutsson, tidigare minister för högre utbildning och forskning. Väl förtrogen med de här frågorna, skulle jag tro. Vågar du? Ja, både och, ska jag säga. För det här var en väldigt specifik ja. del av utvecklingsarbetet. Och som det ska jag väl säga att det, vi pratade ju väldigt mycket om det här som försvann när... Ja, det som ni har varit inne på, när Big Pharma mm. försvann med sin egen forskning och utveckling och så. Och det, det är ju uppenbart när jag lyssnar på de här två att universiteten har inte, liksom, kanske då resursmässigt matchat mm. upp det här behovet så som det skulle behövas. Men, vi, på den övergripande nivån så vet ju vi att det genomfördes, en, eller blev, en jättestor förändring när väldigt mycket av det utvecklingsarbete som låg inom de stora läkemedelsföretagen hamnade på akademin igen, kan man säga, på universitet och högskolor. Och det här är ju uppenbart någonting då som man inte har fångat upp. Okej, okay, men exakt. Men, men alltså, delar du Margaretas oro? Nej, men jag tror att den är helt riktig. Vi har ju varit eh, oroliga för många saker som, som försvann. Men när det gäller den medicinska forskningen, då har man ju inte haft den här oron. För där har det ju liksom fortsatt att rulla på. Utan det är ju just det här med läkemedelsutveckling och den kunskap som man behöver för, i det här fallet, då, mm. att eh, välja välja form för hur den här substansen ska tas in i kroppen och så. Och det, det tror jag att... Nu finns det ju ingen som kan riktigt finansiera det här, doktorander. Och väldigt mycket av doktorander finansieras ju som industridoktorander eller andra. Och, och då, då tror jag att det här är en viktig diskussion att lyfta upp i den kommande forskningspropositionen som ska komma, hur, men sen måste ju också själva eh, universiteten fundera på hur de använder okay. sina basanslag. Det där ska vi prata om mm. om en stund. Nu vill jag mest veta, är du bekymrad mm. eller inte? Men vi fick lite extra mm. där. Fredrik Kristensson, utifrån din horisont, du är ju då från på ett annat utskott, utbildningsutskottet. Hur medvetna är du och dina kamrater där i, i det utskottet om risken att gå miste om den här typen av kompetens? Nej, men precis som Helene lyfte så är medvetet i det specifika som har lyfts fram här och är ju ganska begränsad men i det stora hela så skulle jag ju säga att den stora frågan som diskuteras i alla sektorer och är ju kompetensförsörjning. Ja. Alltså det är vår största utmaning för vår långsiktiga finansiering av våra skattemedel, att vi ska ha människor som kan bli anställda och därmed också... Och att företag som idag har en annan struktur än vad de hade tidigare med ofta utländska ägare där de väljer var de ska lägga sina investeringar där en av Sveriges konkurrenskraft har varit just att vi har bra kompetens. Men vi på bransch efter bransch har misslyckats med det. Vi, Ja, det betyder på sätt och vis så är ni medvetna, alltså om man ser det som en kompetensförsörjningsfråga helt enkelt. Ja, men precis ser man det som en kompetensförsörjningsfråga är vi medvetna om det och därför är dimensioneringsfrågan en jättestor diskussion. Alltså mm. hur ska vi dimensionera den högre utbildningen? Helene eh, initierade en utredning under förra mandatperioden med hur vi ska finansiera eh, där även dimensioneringsbitarna låg med och är en stor och viktig fråga och sen så finns det många olika branscher och idag har ju lärosätena ett särskilt ansvar att möta ja. den efterfrågan. Okej, okay. då säger jag så här att ni får faktiskt sätta er så länge och ni har sett era namnskyltar kanske står där. Så sitt så länge för jag har två personer till som jag gärna vill välkomna upp och det är Karin Eriksson. Välkommen från Vinnova, enhetschef på avdelningen hälsa och då kanske vi ska säga något. Du får helt enkelt ta den här och jag vill egentligen också, jag, vill, jag ska be även en person, Birgitta Carpesjö Kommer upp här från Apotekarsocieteten, kommunikationsansvarig. Ni får ju svara på en fråga i taget, så ni får byta mikrofon. Helt enkelt. Vi lagar efter läge. Ja. Karin Eriksson, jag ska säga också Vinnova är ju Sveriges innovationsmyndighet. Det är ju en myndighet där kanske man glömmer bort, med bland annat Näringsdepartementet som uppdragsgivare. Eh, ni är finansiärer till en hel del projekt. och Vi hörde Margareta nämnde just det där att bara för en dryg vecka sen, eller två ja. eller så var det åtta nya projekt, tror jag, Eller åtta projekt i alla fall. Som ja, det var som så kallade kompetenscentrum, som är en väldigt stor satsning. och Ett av dem är ju det här Swedish Drug Delivery Center, som det nu heter. Just det, DDD. Det är ju också att det är, det är en satsning på över 100, 105 miljoner. Ja. Staten går in med en tredjedel, universiteten och företagen går in med. Betyder det att vi kan gå hem nu? Nej, alltså att, det <laughs> nej, för jag nej. Att, ja, men det, nej, det här tror jag är man... väldigt bra. De har dessutom startat lite innan så de har en slags förstudie nu. Men det här tror jag är en, precis en sån grej som behövs i Sverige. Det här behöver, och deras vision är ju faktiskt också att lyfta just läkemedelstillförsel som världsledande. Mm. Uh, och Jag tror att det här är ett typiskt sådant exempel som, vi, som är bra att vi är med och stöttar och ser och växer fram, just Precis. både för kompetensen och samarbete ja. Framförallt mellan de här tre aktörerna. Jag tänkte bara att då är ju kompetensförsörjningen liksom klar. Ja, det var jag trodde, så jag trodde jag att det är så. Jag tror inte <laughs> Nej, jag fattar. Nej, jag fattar. Och då menar du alltså att den här oron är inte helt obefogad? Det finns verkligen Nej, det en finns till. en oro, absolut. absolut. Okej okay. Eh, ja, vet du vad? Du kan stå kvar eller sätta dig för att eh, vi ska strax dra igång den här diskussionen. Och då säger jag då, som sagt också Birgitta Karpesjö, du är ju en av arrangörerna, kom längre fram så att kameran och folket här ser dig. Eh, Apotekarsocieten, ni har ju som några fokusområden att driva forskning och utveckling. Har ni, börjar ni se konsekvenser av den här kompetensbristen? om man nu får kalla det? Uh, ja, ett av våra fokusområden är ju framför allt kompetensutveckling. Mm. Och, ja, vi ser det. Vi, eftersom vi jobbar med kompetensutveckling Vi ser ju mycket frågor från de här små startupbolagen som ju är en ny nisch, inte så ny, den har funnits 15–20 år mm. inom life science-området saknas också kompetens om vad, vilken kompetens jag behöver efterfråga. Aha. Så det handlar ju också om att ha utbildningar, möten, diskussioner för att få dem också att förstå att ja, ska det bli en produkt så måste det här och det här göras. Då behöver ni ta hjälp av den och den. Kompetensen. Okay. för det är ju faktiskt en kompetens i sig själv, att veta, att veta vad man, behöver. man ja. behöver. Och Sen ska vi ju också se att förutom att vi vill ju gärna se till att mycket produkter blir kvar i Sverige så handlar det ju också om det här att ha en kompetensförsörjning för att Sverige ska vara attraktivt för att andra, kompeten andra med kompetens ska kunna komma till oss och mm. hämta kompetens och tillföra ny kompetens. Mm. Då så, då får du också sätta dig. Eh, då ber jag Margareta och Dag, här bakom ryggen på mig tydligen, eh, att ansluta där och sätta er. För nu släpper vi loss den här diskussionen då. Eh, och då tänker jag så här, alltså ni som sagt, nu, nu följer alla väldigt intresserat sittandet här. Mm. Det, det verkar gå bra. Eh, hur var det? Ville du ha en... Vi gör så här, Dag. Du får den här mikrofonen så länge. Och sen när Vi släpper... Vi, har, vi måste dela på resurserna här. Så att När ni har en fråga, så säg till, så ska vi se till att mikrofonen kommer. Vi känner till utmaningarna... Oj, vad långt borta ni är. Här. Mm. Nu ser jag er lite grann. Vi känner till utmaningarna och problemen. Eh, och Nu har ju också life science-strategin presenterats, tänkte jag eh, nämna. Då, det vet ni ju, i alla fall ni. Även övriga, kanske. Och bland de prioriterade... Vi vet ju ännu inte detaljerna i den här life science-strategin men bland de prioriterade områdena så finns just kompetensförsörjningsfrågan. Helt... Hur vet vi inte så mycket om. Men att öka Sveriges attraktions och konkurrenskraft är oerhört viktigt. Då i sammanhanget. Och jag tänkte att vi skulle verkligen vara lösningsorienterade här- för, den, för de här 35 minuterna vi har till förfogande. Hur ska det här göras? Eh, Helene Helma Knutsson, jag tänkte, du tillsatte ju den här styr och resursutredningen, eller hur? Mm. Och Den har ju precis avslutats, är ute på remiss. Eh, och Jag antar att där finns det bidrag åt det hållet också när det gäller kompetensförsörjning? Ja, men absolut. Och det är som... Eh... Vi tryckte på väldigt hårt när vi gav direktiven till den här utredningen. Det är just det här med dimensioneringen och precis som Fredrik var inne på här att, att vi måste hitta en väg för det. Och det. För den vägen som vi har haft nu eh, under 25 års tid, det är ju att det är arbetsmarknadens behov och studenternas efterfrågan som ska styra eh, dimensioneringen. Och Man kan väl säga att när det gäller grundutbildningen så är det väldigt mycket studenternas efterfrågan som styr och kanske inte så mycket arbetsmarknadens behov. Och när du säger studenter, pratar vi nu på... på Nej, men det är ögon. på grund, ja. grund och avancerad nivå framför allt. För sen så när det kommer till forskningsmedlen, och som också då betalar forskarutbildningen, då är det ju andra mekanismer som styr och inte sällan då hur mycket medfinansiering man kan få. Nu har du fått ju, så ja, ja. utan att uh, Och då är det, jag det. Jag vill bara säga det att det, det är därför som vi gav då uppdraget. är att man måste hitta en eh, dels en utbildningssamverkan så att man dimensionerar bättre mot behoven, men där man också hjälper till att göra det intressant för studenter att välja utbildning. Men när det gäller själva forskningsanslagen för doktorandutbildningar, då handlar det ju också om att man kanske vill styra mm. något mer. Eh, därför att annars så blir det bara de externa medlen som styr hur mycket doktorander du får. Men, men upplever du, eller tycker du, att, man, att du har fått svar på de frågor du ställer? så alltså, har vi en lösning i, efter den här utredningen? Nej, jag tror inte att man upplever att man har en färdig lösning. Det finns eh, ett ramverk i mm. eh, förslagen, men det är väl därför som den nya ministern vill samla branscherna för att få ytterligare, eh, ytterligare riktlinjer innan man lägger skarpa förslag. Okay. Fredrik Kristensson, eh, du eh, har, sa till mig eh, Tidigare när vi talade till vid inför det här, du sa ju också att du, du är verkligen orolig för att Sverige inte hinner rusta sig för den, vad ska man säga, nästa högkonjunktur, för vi är ju på väg lite neråt. Hur ska, alltså, att vi kommer, ja, det du nämnde tidigare, vi kommer inte ha den kompetens som behövs. Alltså vad behöver jag? Vad, hur, ska man, hur ska man bära sig åt då? Nej, men det, hade jag vetat det så hade vi kanske genomfört det redan. Men, för det är ju en utmaning. Vi, vi kommer ju troligtvis gå in i någon form av lågkonjunktur förhoppningsvis så blir det inte så stor utsträckning. Men att vi är rustade i nästa högkonjunktur och då då är ju utbildningssystemet, att vi ser till att ha en bra dimensionering eh, under närmaste tiden, eh, en jätteviktig del i det. Eh, och, eh, sluten kommer inte lösa det utan mycket ligger på lärosätena nu i det korta perspektivet. Eh, det, som, eh, finns, eh, det finns mycket att säga om, om den utredningen och vi ska inte fastna i den men det är klart att en bredare analysfunktion i någon vidare bemärkelse i Sverige som tittar på vad det finns för olika, så att man fångar upp att det är just den här biten av läkemedels Eh, industrin eller läkemedelsutveckling som det finns mm. ett behov av och det finns ett antal andra sådana. Och det, det konstaterar vi ju här idag ja. att det finns. Ja men precis, och då att det samlas upp för och, och därmed också fördelas eller på ett eller annat ja. sätt tas upp av de lärosäten som finns. Det tror jag är en viktig del. Mm. I det absolut kortare perspektivet så är arbetskraftsinvandringen en fråga som, och möjligheten för utländska studenter också men framförallt arbetskraftsinvandringen en viktig del eh, för att lösa. För, Tittar man internationellt så Sverige sticker Sverige ut i att vi har en jättemisslyckad arbetsmarknad och det är ju det, det stora mm. problemet. Och då är ju i det kortare perspektivet också vidareutbildning eller att de som har en masterutbildning, eh, att det finns doktorandplatser för dem att ta den kompetens som behövs inom den här sektorn. Alltså, nu säger du det och vi, jag vet ju inte hur snacket går där i ert utskott. Men är det här frågor som är top of mind, att ni verkligen diskuterar dem också? Ja, men, kompetensförsörjning, ja. Ja, okay. good. Så har vi check på den. Jag undrar, Margareta, lite grann också... Alltså nu, om vi tittar framåt. När, vi vet redan nu att läkemedel blir allt mm. mer individanpassade. Jag tror att det är 50 som förväntas vara biologiska läkemedel. Mm. Mm. Det låter ju som att man kommer att ställa ännu högre krav på högspecialiserade forskningsinsatser, både inom akademi och industri. Alltså vad och, kan... sjukvård. och sjukvård. Naturligtvis. Ja, jag glömmer bort en del. Det behövs ju också. Men vad kan då akademin göra för att till tillmötesgå, alltså både på kort och lång sikt, de här behoven? Då? Ja, det handlar ju om... Vi har till exempel vid farmaceutiska fakulteten för några fåtal år sedan börjat satsa på biologiska läkemedel och bygga upp den kompetensen. Hålla kurser, utbilda experter och doktorander inom det området för att eh, öka kunskapen om biologiska läkemedel och hur man ska kunna hantera dem. Känner du att ni har... liksom alltså, ja, Jag är bekymrad som ja. kanske är blivande ja. patient. Det, liksom. det, det som... Bara för att beskriva, då om ni inte är i branschen. Eh, biologiska läkemedel, är ungefär som få, om vi ska ta den via munnen, som vi tar de flesta läkemedel så funkar inte det. Det är som att få, försöka få in en elefant genom en kattlucka i dörren. Mm. Mm. Alltså, så då måste man liksom injicera då på något sätt och ge på ett annat sätt. Och Den här kunskapen, och förstå det och, och, och så vidare, och förstå tillverkning. Där har vi testa center. Det är fantastiskt. Mm. Möjlighet till att bygga upp mer kompetens inom det. Men alltså Min fråga är egentligen att behovet kommer att bli ännu större. där och, och frågan är då, har ni, som det ser ut idag, för att återgå till det vi pratade om här inledningsvis, finns det... Eh, alltså Har du material, och nu menar jag då studenter som, som kommer tillräckligt många som kommer att klara det där? Alltså, Återigen så handlar det om finansiering av doktorandplatser, i princip. Mm, okay. Det är det det handlar om. Och ett tillägg där, vi har idag relativt bra stöd från EU och IMI, som det heter, de forskande läkemedelsföretagen i Europa. Och det vet Mats Larhed mer om än vad jag vet. Men där, i det nya ramprogrammet verkar det som att man går ifrån det här stödet lite mer och satsar mer på innovation. Alltså, så att det här är också, EU är en viktig finansieringskälla för vår forskning också. Där är vi förhållandevis bra och kompetitiva. Mm. Men, men där kan man också ana lite en liten rädsla för vad kommer det här att leda mm. eh, i nästa fas? Att säga. Finns det finansiering mm. för, för det här? Eh, du får vänta lite faktiskt. Mm. Eh, <hör> jag vill fråga Karin här innan du får ställa en fråga. Steg. Karin, vad ser du som lösning? Jag förstår att du, du ja. har en liten specialsyn här. För att, ja, ja, men samtidigt som, som antalet forskarutbildade, behovet ja. kommer att öka och så där så är, har du lite en annan knorr på, jag tycker det. Ja. på vad det är man äh, behöver. Jag, jag, jag tror att det här, dels så behövs ju olika typer av kompetenser. Vi måste ju jobba på ett annat sätt också. Dels så har vi ju det här med, en omställning i hela life science-branschen. Dag pratade tidigare om stora företag, med företag, hur kommer vi jobba här? Så vi behöver också vara lite innovativa när det handlar om utbildning. Vi behöver spetskompetens, vi behöver spetskompetens inom farmaci, vi behöver inom olika kemi och så vidare. Men vi behöver också våga göra andra saker. Hur kan vi samarbeta med andra, olika, andra professioner? Och för att kunna samarbeta där så behöver vi också kunskap om detta. Och det där jag ser, hur kan vi på ett smartare sätt göra det här? Det, det är inte sagt att vi inte ska stänga ner utbildningar. Mm. Okay, men för att vara attraktiva så tror jag vi behöver också titta lite. Nu, jag menar, AI kommer in, datavetenskap, till och med filosofi kan komma in i den här typen av frågor. Hur kan vi liksom få och, på det. och då undrar jag naturligtvis, alltså jag skulle vilja vända mig både till Birgitta och till Margareta. Alltså vad tycker ni? Alltså är, låter det som rena rama grekiskan om jag nu får skämta lite? Eller, eller låter det som att ja, men precis så här ska det vara, vi ska bredda oss. Va, vad tycker ni? Uh, jag tror precis som Karin att vi måste bredda oss. Vi måste så som det ser ut framöver jobba mycket mer tvärvetenskapligt. Uh. Helt klart. Vi måste jobba över de tre liksom, vårdprofessioner, Rena kemiprofessioner, du har kanske biologprofessioner. Du har civilingenjörer, du har apotekare. Och där måste vi också då hitta de här plattformarna, mötesplatserna där vi kan sitta och diskutera och upptäcka att vi har olika kompetenser som vi mm. behöver samverka kring, så att säga. Yeah. Och det ser ju vi som en av våra roller, att vara lite av de här mötesplatserna för att öka kunskapen kring vad är det för kunskap vi behöver i dagens och morgondagens läkemedelsutveckling? Mm. Och där måste ju vi ta hjälp av olika då, branschföreträdare, av universitet och alltihopa. Och det är ju inte så att det som universiteten kan göra och det som de får Medel för via basanslag och andra anslag via vinova och och sånt. Det är ju sånt som är utveckling på ganska lång sikt. Men vi har också ett behov här och nu. Ja. Hur ska vi kunna hjälpa de här små utvecklingsbolagen som står här med en idé nu. För att de ska komma vidare ja. mm. inom Sverige eller tillsammans globalt med andra. Men där Sverige ändå finns med oss kanske som en bas. Mm. Och också det här, de här olika inkubatorerna som finns vid olika universitet som nu har börjat samordna sig för att ta ett kompetensutvecklingssteg för just sina företag. Sådana insatser tror jag blir väldigt viktiga på relativt kort sikt. Vad säger Margareta? Nej, jag tror alltså, Samarbete och samverkan mellan olika professioner är fantastiskt viktigt. Och, eh, om vi tar de här EU IMI-projekten så är det ju, det är ju liksom både stora företag, mindre företag, universitet. Man samverkar om stora frågeställningar. Eh, så att, eh, det sker ju till dels idag. Men det, och det kommer ju också mer och mer krav på nydisputerat, att de ska förstå något men, mer än sitt snäva kan, ämne. Men kan det... för det måste ju, Nu vet ju inte jag verkligen inte om, om ni redan nu tillämpar men det låter ju på Karin som att det kanske är någonting man behöver bredda sig i. Utveckla ytterligare. Ju ja, just det. och Kommer det möjligen att, att, att attrahera ännu fler och, och därmed stålarna också, så att säga? Ja, kanske. Kanske. Dagen. Mm. Jag tänker att Det finns en annan dimension i det här. Och det är att, Alltså, vi behöver också ha forskare, alltså de som disputerar i de här ämnena för att kunna leda utvecklingen. För att annars Skola kan vi ordna och överföra kunskap från den ena till den andra så, men, och, och kanske skapa fora för det. Men för att det ska bli riktigt bra och framförallt att det ska framförallt kunna ha någon form av dynamisk utveckling så behövs den här forskningen också. Mm. Så, så det, det är en viktig, och jag vill påminna igen om det här ekosystemet som är annorlunda idag än vad det var det vad för 15 år sedan med, med, med mindre företag. och I den typen av verksamheter så ska de en vacker dag överföra sin teknologi till någon annan organisation eller kanske skala upp eller söka finansiering på något sätt för att, för att kunna skala upp. och då blir det en, en uh, due diligence-process där man tittar på kvaliteten i det de har gjort hittills. Så, och har de gjort rätt från början så finns det ett större värde i det projektet och det går fortare. Mm. Och Har de inte gjort rätt från början så kan man inte övertala Katrin Andersson Forsman att det ska bli ett godkänt läkemedel. <laughs> Mm. Mm. Okay. Eh, Margareta ville säga... Nu tänker jag sno dagsmix så att jag kan komma till mm. frågeställande eh, jag, tän jag tänker att SciLifeLabDDD... När de får då frågor om projekt så, så lägger de ner ungefär 80 av de idéerna som kommer till dem. Mm. Och av de idéerna som de fortsätter jobba med, så är det väldigt många som lyckas. Så det är ju en sån här silningsmekanism, så att säga, och där också där det finns hjälp. Men där skulle man kanske vilja att... De jobbar mycket med akademin idag. Att det skulle vara större möjligheter att också jobba med, med företag. Mm. Det tror jag ska vara väldigt bra. Ja, du får gärna berätta vem du är. Jag heter Jag är på RISE. Och Rice har ju en stor del av av innovations, eller vi är en innovationspartner och har en stor del av läkemedelsutvecklingsvärdekedjan. Vi har ju sett precis samma område som har behov som ni säger. Men jag ville följa upp det här med biologiska läkemedel. Vi leder ju NextBioform eh, som är ett systerprojekt skulle jag säga till, till det som finns i Uppsala men som handlar om formulering av biologiska läkemedel. Och det som har hänt på Sobi nu, där finns ju en fantastiskt stor kompetens, en resurs. De kommer att avskeda 90 personer inom produktion och forskning mm. inom biologiska läkemedel som, som har då expertis som vi behöver ta hand om. Mm. Det, det är expertis som vi verkligen behöver, behöver samla på någonstans i Sverige och det är viktigt och det är bråttom. Jag. Så det var egentligen det jag ville flika vill, in här. Du ville, du ville ge oss den upplysningen. Helt enkelt Och i och för sig, jag menar, det, är, det betyder att det frigörs resurser, eller ja, mänskliga resurser. Mm. Um, ja, du kan ta den. Okay. Mm. Är det någon som vill kommentera det här på något sätt? Nej? Jag, jo, jag jo, jag kan. Aha, okay. nu, <laughs> alltså, jag får mycket motion. Jag kommer, jag kommer. Okej, okay, bra. Då slipper du. Katarina Andersson Forsman från Läkemedelsverket, varsågod. Hej. Alltså, ja, tack för kloka synpunkter. Och jag kan säga att jag är ju avnämare av eh, de fantastiska produkter, om man nu får säga om studenter som har avklarat utbildningen vid oh. Uppsala universitet. Det. Alltså, vi är en del i ekosystemet life science och jag kan glädjas åt att vi har varit framgångsrika i life science totalt sett. Och alltså jag tror att vi har faktiskt... För att vara statlig myndighet har vi också bidragit till det genom att vi har, har engagerat oss och vi har varit med tidigt. När Sverige gick med i EU så gav alla politiker oss stöd att se till att vara med och se till att regelverk och sådana saker var så bra så att det stödde oss som patienter så vi fick effektiva och säkra läkemedel. Och jag kan säga att vi har i var Ett av Europas absolut främsta läkemedelsverk De har drygt 800 medarbetare. Drygt 200 av dem är disputerade, många farmaceuter. Och jag vet att... För att och jag vill knyta an det Dag sa. Att vi ser ju att med den förändrade ekosystemet så är det ju så att vi med den kunskap som finns runt regulatoriska delar, så är det så att bolagen kommer till oss och vi erbjuder rådgivning. Och ju tidigare man kommer till oss, desto större är då möjligheten att få en framgångsrik produkt. Det finns undersökningar som stöder det. Så vill vi fortsätta att vara ett framgångsrikt mm. life science-kluster, så, så tror jag att Låt oss också få bidra i den klustret och se till att rådge de här mindre bolagen, både när det gäller vetenskap och annat. Och det här gör att vi tillsammans kan vara det. Men då ser jag också... Jag får lägga in en liten önskemål? Och, ja, och, det kort. och Det har jag pratat med Margareta och flera om. Att Lite mer regulatorisk utbildning också. Jaha, nu kom det... <här> Tack, Nej, men Då kom det ytterligare någonting. Ja, och jag vet att Dag och Birgitta och... Ja, nu var alla vill reagera nu, på mig. Jag vill då påminna... Men det låter, alltså, ursäkta, men det låter som att ja, det är inga problem. Det finns ju där på Läkemedelsverket. Finns det ju folk. Ja. Jag förstår att det inte räcker, men Dag? Jag tänkte bara lägga till en liten pedagogisk ansats. Jag tror vi glömmer bort det ibland. Eller eller inte förstår egentligen vad, det, vad innehållet är i ett av de tre benen som ett godkännande bygger på. Det är naturligtvis att ska, läkemedlet ska vara säkert och att det ska ha klinisk effekt, det fattar ju alla. Mm. Men det där tredje benet, kvalitet, det, det innehåller väldigt mycket och det är det vi pratar om också. Och det måste man också tillfredsställa för att och i Kvaliteten innefattar också till slut slutanvändarens liksom, ja, lätthet att kunna använda det här på bästa sätt. För ja. att det ska bli verkligen Tack för bra. den lilla... Ja. Och så Birgitta. Nej, det var en, att en fråga bakom ryggen. det det. var det. Okej, okay, var du före? För det finns en till där, det var härligt vad många det som... mm. men, men Karin ville ja. säga någonting, om du vänt, väntar bara tills Karin har... Ja, äh, jo och det här med Sobe är ju, är ju, är ju tråkigt. Det är ju mm. väldigt tråkigt. Men, men jag har ju också genomöverlevt sådana neddragningar förut och det har ju faktiskt resulterat i en hel del bra, ett småföretag. Som vi ska ha. Och jag tycker också vi ska, hur får vi ordning på de här småföretagen? Hur kan vi verkligen stärka dem? Och jag vill göra ett exempel som jag vill lyfta. Det är ju det här, vi ha, till exempel med AstraZeneca BioVenture Hub. Det vi har faktiskt är mm. världsunikt. Att vi kan... Stora företag öppnar upp sina forskningsanläggningar och liksom tar upp bokstavligen tar in småföretagen innanför väggarna. Så här kan ni testa upp. det. Men vi så... även testa center som också bygger upp. Så att vi kan, vi har ju liksom också innovativa idéer kring det här. Men det som skulle vara intressant är också hur akademin kanske mer kan stödja de här småföretagen också. Det vore spännande att se. Aha, okay. De måste också betala akademin mm. i så fall, tyvärr. <laughs> Okej, okay, allting kommer ner till pengarna och, och, och jag känner att det kanske är det som vi så småningom kommer att behöva pra verkligen prata om. Men vi tar frågan först. Ja, Åsa Olsson, Forska Sverige. Eh, min fråga är följande. Vi pratar om ett förändrat ekosystem och många mindre små företag. Och jag funderar på om den totala administrations- och kompetensfrågan runt de här eh, företagen eh, gör det svårt eh, att, att lyckas och att det blir liksom mer administration i totalen. Och om det är någonting som är hugget i sten att så ska det vara med många små företag. Vad skulle du hellre vilja se big pharma igen? Alltså stora Nej, jag, jag vet du bara, inte. Du bara, frågan. Frågan ja, du bara ställer frågan vem kan, vem kan tänka svara på det? då? Mm. Nå, men jag, vill säga, jag tror inte att vi kan göra så mycket åt den förändringen. Och jag tror att i grunden så, så finns det fördelar med det. Jag tycker Astra har ju visat i Mölndal att man kan just skapa det här ekosystemet med många små bolag och samtidigt vara ett stort läkemedelsföretag även om man inte jobbar på det gamla, gamla sättet. Det jag tror, det är väl det som vi varit inne på, det handlar just om det här hur ska man säkerställa att man får den långsiktiga kompetensförsörjningen på alla områden och även de områdena då som helt plötsligt inte har ett starkt näringsliv som stöttar utan har många små startups. Och där tror jag att en sak handlar om att akademin måste ta ett större ansvar och det är en resursfråga, absolut, men de har ju också frihet att fördela sina egna basanslag. Och det ska vi säga, i struten så finns ju också ett förslag att andelen av basanslag ska öka. Och eftersom de inte får lägga förslag om mer pengar så är ju det då på kostnad av projekt Medel och det är ju någonting som har kritiserats väldigt mycket. Så, att, så att det kommer ju hela tiden också bli en prioriteringsfråga här, eh, om, om man har tillit till universiteten att faktiskt fördela sina basanslag själva. Sen skulle jag bara vilja säga någonting om det här att stötta med korta kurser. Där gav ju den förra regeringen ett uppdrag inom AI till Vinnova, att tillsammans med akademin ta fram korta kurser för att liksom just få den här lite snabba inputen om ny kunskap. Och det hoppas jag är en modell som man tittar på, och utvärderar och ser om det behöver mm. göras på fler områden när det sker stora skiften, som nu med biologiska läkemedel till exempel. Att att samverka snabbt med akademin, ta fram en modell för det. Och det satsade ju då regeringen miljoner- eller någonting på. Eh, och det kanske behövs inom fler områden. Mm. Mm. Karin, ska du svara kort på det? Jag bara kort. Och det är det här vi pratar också om också, det livslånga lärandet. Mm. Det är ju sådär, när man, man, man kommer ut från universitetet så, så tycker man att man kan ganska mycket. Men, men sen efter ett tag så försvinner faktiskt den här kunskapen. Det mm. bara går till sig själv. Så att jag tror att det här är också viktigt. Hur håller vi det här i liv? Hur kan vi? Och då kanske inte det är en universitetspoängskurs som är det viktigaste- och det kanske är den här, vi har en på nätet nu som gärna får gå in och kolla på en, en AI-kurs. Mm. Eh, målet är att 10 av hela befolkningen i Sverige ska gå den här kursen och 30 av oss på Vinnova. Ska göra. Men då kanske ni ska börja skicka ut lite mm. fler mejl. Jag får era mejl, men det är kanske är ja. fler som behöver få dem. Tack, alltså att man Tack kan... då, så man. Ja. ja, varsågod. Anna Sandström, AstraZeneca. Eh, för det första, så eh, kommentar då. AstraZeneca eh, står för en stor del av den här forskningen i Sverige. Mm. Vi har ungefär 500 anställda i det här forskningssegmentet. Eh, och vi är stora i Sverige, bara. vi har inte lämnat Sverige. Mm. Här har jag min Tack kollega. och, no. så skönt, <laughs> som, som eh, och vi, vi är ungefär 6 900 totalt i Sverige eh, och 2500, knappt 2 2500 i forskningen. Och vi är jättestolta över Bioventure Hub. Det är ett exempel på hur man kan jobba tillsammans. Vi har också just för det här området Genom att vi Vi är så många och vi ser så mycket utmaningar inom det här området när vi går in på nya typer av läkemedel. Vi pratar om små molekyler, stora molekyler, cell och genterapi. Vi behöver utveckla nya. Och Det behövs också i myndighetsvärlden. Det behövs i akademin, mm. den här kompetensen. Så det här är superviktigt. Vi får inte misslyckas här. Det är, ni förstår hur stort det är när vi har 500 mm. som, som ett bolag. Mm. Um, och det sätt som vi försöker att bidra, ja. det är att vi går in i de här samarbetena och medfinansierar doktorander och postdocs. Uh, vi är med i IMI projekt. Vi är med i uh, Vinnovas projekt och vi är superglada för kompetens, Det är precis den typ av satsning vi behöver inom det här området för att stimulera uh, forskarutbildning postdocs inom områden där vi är med och definierar det här är de stora utmaningarna det här är de stora forskningsfrågorna. så Jag vill bara bejaka det Vinnova gör med sin kompetenscentrumsatsning på, på inom det här området. Mm. Och min fråga mm -hmm. den kopplar till Sobi. Eh, och den här neddragningen som det här bolaget med väldigt långa rötter ner i den svenska myllan och nu så ska de göra sig av med 90 personer. Eh, jag hoppas att akademin, nu vet jag nu utan att prata pengar, har förmågan att fånga upp, för det är ett meritvärde att ha varit i industrin och jobbat inom det här området. Jag hoppas ni kommer att anställa några av de här. Margareta mm -hmm. vad säger du? ja vårt universitetssystems lätthet att anställa och så vidare tar några månader och tillgängliga tjänster och så. Men jag håller helt med. Det är väldigt viktigt med den här kombinerade erfarenheten och kunskapen och det skulle jag önska att vi har möjlighet att ta tillvara. Nu vet jag ju att du inte är utbildningsminister, men i alla fall, du sitter i utbildningsutskottet mm. och kanske kan på något sätt ta. Vad säger du när du hör det här? Alltså, är det inte dags att göra något så att det blir lättare att anställa? Eh, jo, men nej, helt klart, jag brukar kalla mig skuggminister till Helene under förra mandatperioden, <laughs> men nu är vi del av budgetsamarbete och det är klart att det finns jättemycket saker att, att göra. I det specifika fallet, där kan man ju titta, jag är ju från Västsverige, och hur man lyckades med TSL och andra aktörer i sabkrisen krisen att få den kompetensen att nyttjas i annan industri och på andra delar. Och det finns mycket att lära där och där en av de frågorna vi ändå berör är ju att förbättra omställningen generellt i Sverige. Och jag tror det är helt avgörande med det som, den bild som målas upp här av hur det förändras inom och då är ju möjligheten att ge akademin förutsättningar att kunna möta ja. den där tillfälliga påbyggnaden, antingen i en lågkonjunktur eller något företag som drabbas eller individer som själva känner att jag vill gå vidare i nästa karriärsteg eller byta bana från akademin till, till det privata. Och där finns det otroligt mycket att göra. Och det finns en del saker. som vi... Men du vet, alltså, det är ju det här som är så frustrerande. Det är ju roligt att vara i Almedalen och prata om. Men, men jag vill ju alltid veta hur ska man göra det? Inte att man ska göra det. Det finns stora möjligheter utan hur. Men jag vet äh, inte. Och, och huret förhandlar vi. Det, det finns flera delar, men det står ju bland annat i januariavtalet att möjligheten till distans och vidareutbildning ska förbättras. Att kunskapslyftet ska byggas vidare på. Det är ju saker som får hanteras i, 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 i de detaljerna. och Sen finns det saker som inte är i januariavtalet som ligger i detta som är stora diskussioner som vi, vi snuddar vid, vid struten till exempel och den utredningen och, och egentligen hela finansieringen för, för den högre utbildningen. Hur man ska göra det för att få incitament för både den enskilda individen att Ta steget i rätt tid eller få möjligheten, men också för lärosäten att vara lite mer flexibla och möta det behov ja. som finns. Okay. Eh, jag ska bara säga Fredrik Kristensson, Jo, mig liv nu. Det är så här du, Jag vet att du behöver gå. Jag vill bara säga det. Du kommer att försvinna. Så tack snälla du. Jag vill bara tacka dig redan nu. Vi tar en fråga till och sen är det, det är faktiskt bara fem minuter kvar av det här timman så, Och sen så ska jag ställa en, en sista fråga till er alla. Men jag hoppas att det är en kort fråga du har. Ja. Hej, jag heter Christian Folin och jag tittar på att effektivisera rekryteringsprocessen inom AI för att hitta kompetens som kan ta sig till Sverige. Och Inom AI tycks problemet vara helt annorlunda. det vill säga Där tycks man ha ju mycket pengar som helst, men man saknar kompetensen. Och ni, ni signalerar annorlunda här. och Då frågar jag, varför är det så annorlunda hos er? Vad, vad är det som skiljer AI mot life science? Det är att vi har... Jättesvårt att behålla kompetens inom AI därför att man så fort vi har utbildat någon eh, på någorlunda nivå så kan de få löner som vi, de flesta av oss bara kan drömma om när de flyttar till USA och börjar jobba för något av de stora plattformsbolagen där. Så att, eh, eh, det är väl därför som det... Och, nu, och samtidigt så är hela industrin på. och Det gäller ju även läkemedelsindustrin. Alltså all industri plus offentlig sektor vill ha den här kompetensen så fort som möjligt för att kunna dra nytta av det. Så att eh, det är svårt. Och sen när det gäller... som Jag vill bara säga just det här med doktorand... Och hur det fördelas med basanslagen. Alltså det är så att man fördelar basanslagen väldigt mycket om utifrån vad du får för stöd, externa forskningsmedel. Och Blir det då en sån här förändring så kan det liksom lätt bli ett, ett glapp innan man har hittat det nya mötet. Och Det är väl det som okay, gör att nej, man brister i långsiktighet. Jag är ledsen, du får, fortsätta. Mm. Du får haffa Helen Hellmark Knutsson mm. efteråt. För Vi behöver runda av här, tyvärr. Mm. Men diskussionen kan ju fortgå. Och jag skulle vilja ställa just... Det, alltså, vad är det ni konkret kan göra för att den här frågan om just eh, kompetensförsörjning alltså att den verkligen blir högprioriterad här framöver. För Jag vet ju att det är ju vad man efterfrågar här. Så att Sverige kan bli, eller förbli, en ledande nation inom läkemedelsforskning och när det gäller innovationer, förstås, också att vara framåt. Ska vi... Jag, jag tror att jag börjar med Karin. Aha, tack. Uh. Vi gör en hel del satsningar. Finansierar, såklart vi finansierar men vi har också ett viktigt uppdrag att koppla och katalysera olika aktörer med varandra. Och min om här är att vi kan ha ett Testspel Sverige, förutsatt vår storlek, begränsad, är verkligen behålla och också attrahera ny kompetens inom det här området. För här är vi duktiga. Här är vi i duktiga i världen och här ska vi också vara bli duktiga. Okay. Och hur är det med liv där? Vad, vad kan ni bidra med? Ja, mina medlemmar är ju de stora internationella företagen, mm. och, men samtidigt så är ju LIF i Sveriges uppgift att, att liksom få upp Sverige på uppmärksamhetens himmel i det här. Och, eh, för jag, precis som jag sa tidigare, att, att kan vi locka hit forskningssatsningar och, och kanske tillverkning i förlängningen så, så är det ju bra för Sverige och det är bra för svenska patienter i förlängningen också. Ja. Gör är det Birgitta? Apotekarsocieteten. Ja, apotekars roll i det här är ju dels att vara mötesplatsen där vi kan hitta de här skärningspunkterna. Här kan olika professioner mötas, men också att kunna göra de här utbildningarna som Helen sa, som är på lite som behövs här och nu, mm. som vi kan göra för att ta den omedelbara kompetensutvecklingen den på lite kort sikt och det vi självklart behöver hjälp av den långsiktiga kompetensutvecklingen som gör inom Helena mm. Helene Hellmark Knutsson, hur ser du? Ja, du, du är medveten om behoven. Mm. Vad ser du här framåt då? Nej, men det jag kan ta med för, som sagt, nu företräder jag ju näringsutskottet ja. och jag tror att det är det här att kompetensförsörjning är högst på agendan, precis som Fredrik sa, och för oss alla och för hela näringslivet och offentlig sektor. Men det är just att ta med det här behovet för att vi ska kunna fullt ut hänga med i det nya som händer kring framförallt de biologiska läkemedlen. Och då måste vi säkerställa att den här kompetensen finns i akademin, men också tillgången till våra myndigheter. För det är också ett regelverksfråga och självklart i nära samverkan med industrin. Kan du, kan du spå någonting om pengarna då, som Margareta så väl behöver? Nej, men jag tror att vi ändå ska ha lite förtröstan om life science-strategin i den här mm. frågan. Därför att Vi gjorde stora satsningar ihop med industrin kring de biologiska läkemedlen. Det har ju nämnts några här, Testa Center, men också investeringen som gjordes i Södertälje på... Eh, vad heter det? På ja, tillverkning, helt enkelt. Ja, precis. Det är så mycket Så, att, det, så, att, så att det här ligger ju högt upp i regeringens medvetande nivå och Det ja. tror jag gör att det är ganska lätt att få det här att också bli en medveten satsning i den kommande life science-strategin. Ja. Sen vågar jag inte resurssätta det. Ja. Det får Magdalena göra. Magdalena är inte här, men vi bjuder in henne ja, naturligtvis. Det det. Jo, Margareta, du får helt enkelt slutordet ja. här. Nu har du hört vad som har sagts. Känns det alltså, betryggande? Känns lite fånigt att säga, men känner du att frågan är om omhändertagen? Jag tycker att vi är på väg. Jag tycker det har hänt mycket. Men just det här med långsiktigheten är någonting vi behöver förhålla oss till och kompetensförsörjning. Det är helt fantastiskt att höra att den ligger så högt på agendan. Jag tror att för att få till de här kort investeringarna så alltså kanske man ska ha speciella utlysningar på VR till exempel inom speciella områden. Det är sånt som så att säga resulterar relativt snabbt i, i, i verkstad. Vinnova, jätteviktigt med den här uh, SwedeLiver-satsningen och, och kanske också då möjlighet till andra satsningar, för det ger det ger momentum relativt snart. Men sen kan man ju då hoppas att, att en sån stor vinnova som den som, som, som ni nu har gjort inom Swedeliver inte är liksom så här och så om fem år så är det ingenting. För det här är inte bara läkemedelsutvecklingsmässigt längre ledtider utan även inom akademin. Att man kan ha en, en långsiktighet, som sagt. Jag tror det så vi kanske inte står här om ett år igen och pratar om de här frågorna. Kanske inte. Kanske då... inte. Kanske vi slipper. Eller också, ska vi ha ett sådant här, positiv, ja, så här positivt blev det. seminarium. Mm. Fantastiskt, allting är... ja. Ja. Jag vill tacka er naturligtvis. En stor applåd till er, men även till publiken som var här och ställde frågor. Och var med. Tack ska ni ha. Tack.